Hej och välkommen tillbaka till kanalens första avsnitt av YouTube-debatt. Detta kommer vara en serie där YouTube-kreatörer får delta och helt enkelt antingen reda ut bråk eller beef som de redan som de har medan ni tittare också får vara med. I dagens avsnitt gästas vi av den respekterade och välkända profilen Joakim Lundell, mest känd för sitt stora driv för YouTube och eviga vloggande. Varmt välkommen Joakim. Tack så mycket. Vår andra gäst heter JC Buzz, som ni även känner igen ifrån hans eviga grindande av sina underhållande reaktionsvideos. Välkommen JC. Tack så mycket. Okej, debatten kommer gå till så här att jag ställer er frågor som ni helt enkelt får svara på. Och reglerna är enkla. Håll er till ämnet, prata inte i mun på varandra och kör hårt. Frågor på det? Nej. Nej. Okej, så vi börjar med JC då. Kan du ge mig och tittarna en förklaring vart ifrån allting började med ditt hat mot Joakim Lundell? Yes, det kan jag göra. Så det började så här att jag reagerade på en video med Ben Miktus och hans mamma där de pratade om andra YouTubers. Och vid det tillfället jag visste inte riktigt vem Ben Miktus var, men jag såg att han låg alltid uppe på trenden. Så jag tänkte om jag reagerar på den stora YouTuber så klart folk kommer ju kolla vad de tänker över med den här personen som reagerar till den här stora YouTuber. Så i det här fallet då när jag reagerade, då var det även Therese Ringgren bland de YouTubers de pratade om i videon då. Och då sa jag att jag tycker att Therese Lindgren, hon ser ut som en tjej som har säkert legat med minst 10 svarta killar. Fast jag sa det på ett mer grovare sätt. Och sen samma sak sa jag då med Ben Miktus mamma att jag skulle vilja ha min bröst mellan, alltså min kuk mellan hennes tutta. Mm. Och sen när Yukiboy såg det, för att just då folk tyckte det var roligt. Sen när Yukiboy såg det, han tog åt sig det. Han blev jättearg, så han gick ut på Snapchat och bara, jag vet inte vilket, alltså vad framtiden leder just nu på YouTube. Om barn tycker det här är roligt. Så jag vet inte, barn som kollar på detta kommer växa till att bli potentiella våldtäktsmän. Och då har framstått som att allt mina content jag gör uppmuntrar folk till att bli våldtäktsmän. Men visst, vad jag sa, var det fel? Ja, det var fel, men jag ångrar inte mig att jag sa det. Kanske jag hade sagt något värre just då, men jag ångrar inte mig. Men vad jag sa, det var fel, ja. Det står jag för. Det var fel, men jag ångrar inte mig. Jag förstår, men Joakim, kände du att du var liksom tvungen att sätta ner foten när Jesse gjorde de här grova uttalandena om Ben Mytkus mamma och Therese Lindgren för den delen? Alltså jag gillar inte PK och vi går ju inte så bra ihop. Liksom. Jag anser att internet ska vara lite friare, att man ska få ha lite liksom, grovare och roligare humor, att man ska kunna se sina åsikter och så, men... Mm. Det här är ju en helt annan content, långt över gränsen som är över liksom på straffskalan. Liksom, där liksom börjar vibba mot psykopatbeteende istället. Mm. Och där alltså måste ju att... unga personer förstå skillnaden mellan att hydra och en rose. Ja. Eller när den här personen sitter och pratar om någons mamma och kör upp liksom könsorganet mellan brösten. Mm. Och så tycker jag det är väldigt ironiskt att bli så ledsen att man blir kallad en potentiell våldtäktsman. När man säger att man ska köra in kuken i min mun vare sig jag vill eller inte. Vad gör det? Honom till. Jo, en våldtäktsman. Varför gråta att du blir kallad för en potentiell våldtäktsman när du beskriver att du ska göra en våldtäktshandling? Det är helt jävla efterblivet beteende enligt mig. Jag förstår exakt vad du menar, men Jesse, sa du de här grejerna som ett underhållande, alltså ett syfte med att det skulle underhålla, eller var det mer att du personligen ville göra de här grova sakerna? Eller kände du att jag vill säga de här roliga sakerna som du kände? Såklart det var för underhållande, det är självklart. Det är inte så att om jag ville verkligen sätta mig kugg mellan Ben Miktus mammas bröst. Precis. Absolut inte. Precis. Men det här var, när jag började bygga mina fans, detta var exakt vad de ville se. För de gillade min gruva typ av sätt att skämta om saker. Förstår du? Ja, exakt. Det var så jag växte mina fanbase då. Okej, men Joakim, kan du förstå att det var ett mer skämtsamt? Eller tycker du att det är oacceptabelt att skämta om så här grova saker? Ja, alltså när man använder en poll, alltså en grupp människor för att betygsätta vad som är okej eller inte. När den gruppen är mellan 8 och 12 år så blir det liksom lite fel. Det är klart de tycker det är roligare ju grövre saker han säger. Han skulle stort sett kunna säga ju grova saker som helst. Det skulle fortfarande finnas en grupp människor så pass unga att de inte förstår rätt och fel som tycker det är roligt. Precis, ja, jag förstår. Men om vi ska gå vidare lite, hur man måste ju ha liksom någon... liksom balansgång där. Vad är liksom på gränsen är roligt skämt och vad är bara helt jävla efterbliven och helt jävla vidrigt. Precis. Jag tror att
Jag tror att Jesse vill köra på den liksom den grova nivån av humor och att det blir lite på gränsen till för mycket. Och då får han göra det. Jag vill inte ha någonting med det att göra överhuvudtaget. Nej, sluta nämna mig, sluta tagga mig, sluta tro att vi ska träffas på någon boxningsmatch, sluta försöka leva på mitt namn. Gör vettiga videor så får du titta det själv istället för att bara göra så jävla grova saker du kommer på eller sitta och hota folk. Kan man inte få titta på ett annat sätt? Fan, sluta med YouTube då. Så här är det. Jag följer inga regler, jag kan göra exakt vad fuck jag vill och när jag vill, okej? Okay? Och när jag har sagt att jag vill ha boxningsmatch med dig, det är för att både jag och dig vill ogilla varandra. Varför ska du ha boxningsmatch med Klulle Sweet när ni har ingen, alltså ni hatar inte ens varandra, ni tycker om varandra. Det är bättre om du hade haft boxningsmatch med mig, för att nummer ett, vi hade genererat mest, det hade varit liksom... Det är ingen som vet vem du är typ, varför skulle jag boxas med dig? Om ingen vet vem jag är, varför har vi den här konversationen just nu då? Ja, för att jag vet vad en svensk drama är. Han frågar mig om jag vill ställa upp, absolut. Jag har ingenting emot honom. Så just nu jag är i samtal med en av Sveriges största YouTuber och du vet inte vem jag är, men du har konversation med mig. Jag sa inte att jag inte vet vem det är. Jag sa att ingen vet typ vem du är. Om jag får avbryta, jag tror att Joakim försöker Det handlar typ inte ens om det. Jag skulle göra bort med det. Jag skulle skämma ut mig. Förstår liksom jag går ut liksom när man figurerar i Aftonbladet och TV-kanal och grejer. Jag ska ha en boxningsmatch. Om vem då? Ja, den där snubben som säger att han ska köpa kuken mellan någons bröst. Alltså, vad fan tror du själv? Alltså, jag skulle skämma ut mig så jävla dant att jag aldrig mer skulle kunna visa mig ute. Innan vi fortsätter i denna hetsiga diskussionen mellan JC Buzz och Joakim så vill jag tacka frankcasino.com som gör den här videon möjlig. Reklamen är riktad för er som är över 18 år, så är ni under detta så kan ni enkelt spola vidare till den sjuka debatten. Så just nu så har det här kasinot faktiskt en grym tävling till alla där ute som vill ha chansen till att vinna 10 000 kronor. Och desto mer spelare som registrerar sig på sidan och spelar, desto större vinst finns för er som deltar. Jag kommer att ge er som är sugna på sidan en länk i beskrivningen och med denna länk så kommer ni få 100% bonus på er insättning och 100 helt gratis free spins. Spela ansvarsfullt och lycka till, så fortsätter vi rätt in i debatten. Gör din content på YouTube om du vill. Lev efter dina regler. Lek lite hobbygangster. Blanda inte in mig där. Jag vill inte boxas med dig. Jag vill inte träffa dig. Efter den här konversationen så vill inte jag ha någonting med att göra mig. Så du behöver inte tagga mig. Försök att få till någon låtsasbeef som inte existerar. För jag är inte förbannad på dig. Jag hatar inte dig. Jag vill bara inte ha någonting med en människa som dig att göra. Simple as that. Vi har ingen beef, du och jag. Jag vill inte träffa och slåss dig. Vill du slåss med mig, då får du komma hem till mig och slå mig. Men då begår du ett lagbrott också. Så här är det. Och jag kommer ta detta upp igen. Oavsett hur mycket du vill inte träffa mig, eller du vill inte prata om mig, eller du vill inte nämna mitt namn, eller du vill inte jag ska tagga dig. I slutändan, ditt svar till allt det här är I don't give a fuck. Förstår du? Nej, det är mitt svar. Mitt svar till all detta är att jag bryr mig inte. Jag kommer fortfarande fortsätta hålla på så här som jag gör. Ja. Jag vet vart du kommer hamna då? I fängelse till slut när du gör det. Okej, men lyssna. Låt mig hamna i fängelse då. Ja, jag skiter i vilket sikt där. Då. Så enkelt är det. Om du inte vill ha boxningsmatch med mig, jag kommer fortfarande för varje dag peka på det så tills du säger ja. Till slut ändå, du måste säga ja. Du behöver mig för att göra den här boxningsmatchen. Jag kommer hålla fast och köra in kuken tills du säger ja. Alltså, du låter som mellan raderna som en våldtäktsman. Du behöver mig för att göra den här boxningsmatchen. Jag vill inte ha någonting med dig att göra överhuvudtaget. Du behöver mig för att göra den här boxningsmatchen stor. Så enkelt är det. Om du och Klulle Sweet skulle ha boxningsmatch, det kommer inte gå. Det kommer inte få mycket vissna. Det är inte många som kommer kolla på det. Jag vill inte ha någon boxningsmatch med dig. Då får väl du hålla på och tagga mig varje dag. Vet du vad det gör dig? Men kolla, det är fans. Dina fans vill ha detta. Mina fans vill ha detta. Jag tror du pratar om mina 8-åriga till 10-åriga fans som är pojkar i sådana fall. Många mer är nog inte så. Är det du säger? Så du bryr dig inte om dina fans? Är det det du säger? Men snälla, alltså, du är så jävla dålig på att argumentera och ha logik så det finns inte. Mina fans bara, gå och bränn ner grannens hus. Bara, fan, jag bränner inte ner grannens hus. Jag har ingen respekt mot mina fans. Alltså, du är dum i huvudet, människa. Alltså jag lägger ner det här svensk ram, men här snubben, alltså, han beter sig helt hjärndött. Han beter sig helt jävla efterblivet. Han måste mogna, växa upp, annars kommer han hamna i fängelse och bli en framtida förmodligen våldtäktsman som han pratar. För så som han pratar liksom, säger du inte ja så gör jag det ändå. Ja, hur låter en våldtäktsman? Precis. Tack och ja. Ser du så här? Jag måste avbryta här. Okej, jag förstår er beef. Jag förstår att ni, alltså... Oh.
Kolla, lyssna så här är det. Fan. Jag är lugn. Ser du, jag är lugn. Jag behöver inte skrika. Jag pratar som en vanlig människa. Men ser du, han klarar inte av att argumentera med mig. Oavsett hur mycket han ogillar mig, jag kommer fortfarande ta upp detta för hela tiden. Till slut, vi måste ha den här boxersmatchen. För att jag gillar inte honom och han gillar inte mig. Och det bästa sättet är att vi ska ge fansen det de vill ha. Mm. Mina fans och hans fans Joakim ser Drew. Oss två hamna i ett ring. Ja. Joakim Drew. Såklart, han klarar inte av det. Alltså, jag tyckte att... jag hade lite mer frågor, men... Du kan ställa frågorna till mig, det är ingen fara, jag är här. Exakt, de var mer riktade till Joakim angående boxningsmatchen och hur... men jag hade också en fråga om... nu har vi inte Joakim, för er som tittar, Joakim lämnade samtalet. Men jag tänkte även fråga hur står du till om att bli... Om Joakim hade kommit till dig och bara, nu lägger vi ner det här. Finns det något sätt... Alltså, kan du förklara för tittarna, finns det något sätt för dig och Joakim att bli vänner igen? Efter boxningsmatchen, efter jag knockat honom. Efter, okej. Så det är dina enda regler liksom? Exakt. Okej, så det finns inget annat sätt om Joakim bara, mannen, ska vi ta en fika eller ska vi bara slänga ner det här eller? Vi kan ta fikan i ringen. Okej, jag förstår. Nej, men jag får tacka så hemskt mycket för den här debatten mellan dig och Joakim. Nu gick Joakim tyvärr, så jag kan inte tacka honom, men han lär ju se den här videon. Och hoppas ni gillar det här formatet med att vi kör lite debatter mellan folk som har beef just nu. Det här avsnittet är ju då mellan JC Buzz och Joakim Lundell. Och jag tyckte det blev jättebra. Och jag hoppas ni tittarna också gillar det. Glöm inte att tumma upp. Glöm inte att checka in JC Buzz kanal i beskrivningen. Eller Joakim Lundells. Båda finns i beskrivningen. Och stort tack till att du valde att delta i intervjun, JC Buzz. Yes, tack så mycket, Svensk Drama. Ha det bäst. Yes, ha det bäst.